Hej på er, alla som är med. Hej hej! Hej hej! Vi tänkte berätta lite om vår ESS-tacka som vi skulle gjort någon gång i våras då vi skulle ha med oss den in till något möte. Men tyvärr blev det ju inte av i och med att det blev den här pandemin som satte stopp för det mesta. Och vi tycker att det är väldigt intressant och imponerande att kunna följa ESS. Det är ju ett av världens största teknikprojekt genom tiderna och det är ett samarbete mellan USA, Ryssland, Japan och Kanada. Men även Sverige är inblandad genom ESA lite grann. Och det är vår son som är med här ikväll, Filip, som har byggt den till oss. Och Filip kommer att vara med här och redogöra lite för den tekniska delen i det hela. Det kan ju till och med vara så att någon blir inspirerad och vill bygga något liknande. Och därför tänkte vi att Filip berättar lite närmare om hur han har gjort. Om inte alla vet vad en ESS-tracker är så kan vi berätta att det är ett litet program som detekterar eller signalerar när den internationella rymdstationen passerar oss. Ja. Kan vi se, ska vi ta och titta på en film från när ni har filmat den? Ja. Så detta är då en skärm som står hemma hos er. Så det sitter en liten lysdiod uppe på och bakom den här skärmen sitter då en Raspberry Pi. Och Raspberry Pi är en liten enkortsdator som är ja, något sånt här stort kanske. Så den här, ska vi se, då har ni filmat i morse då när det var en riktig passage. Så då får man ett litet meddelande att nu är det ISS synlig och sen börjar en lampa blinka här i takt med att ISS kommer närmare och närmare huset. Så den här displayen då visar lite olika information om ISS just nu. Den visar avståndet ifrån rymdstationen till huset. Den visar vad den har för koordinater just nu. Vad den har för heading, elevation och hur lång tid det är innan den inte är synlig igen då. Baserat på om den är synlig eller inte. Sen visar den även vad klockan är och ett bildspel från NASA. Men det här då körs ju på en Raspberry Pi som sagt. Och det körs på en plattform som kallas för Magic Mirror. Så den här mjukvaran är ju egentligen till smarta speglar. Så förra julen byggde jag mig en egen sån här smart spegel. Och de används för att visa lite olika information. Man kan visa väder och man kan visa sin kalender och lite annat. Då fick jag en idé att man skulle kunna använda det även som plattform på en Raspberry Pi. Då kunde även kunna ha till en liten mindre display. Till exempel en ESS-tracker. Så själva den här ISS-tracken som jag har gjort är ett instegsprogram till en sån här smart spegel. Så man kan säga att vi byggde en mycket mindre smart spegel i form av en 7-tumsskärm på en Raspberry Pi. Och själva Magic Mirror-programmet är gjort i något som heter JavaScript. Som är ett program som går att köra både på Raspberry Pi och på en vanlig PC. Så för att demonstrera lite här så har jag även kört igång ISS-tracken. På min PC här så kan ni se i det här Google Chrome-fönstret. Så här ser ni samma program som ni såg på Pi-en nyss då. Så själva tracken är som sagt ett insticksprogram till Magic Mirror. Så då har jag skrivit koden för att tracka ISS här i JavaScript. Jag tänkte visa er. Och det går till som så att man kan fråga via ett API. Var någonstans ISS befinner sig just nu. Och då får man till svar koordinater. Latitud och longitud. Då in den här igen. Så vi ser. Gör lite plats. Och baserat på det då. Räknar man ut lite olika saker. Bland annat då. Så räknar jag. Kan börja med att visa hur man räknar ut avståndet. Mellan ISS och mammas pappas hus då. Och då gör man så att man tänker sig att ISS flyger med en konstant höjd över markytan. Och givet koordinaterna för huset och koordinaterna där ISS befinner sig just nu kan man använda Pythagoras sats för att räkna ut avståndet. Så när man sätter upp den här insticksmodulen så måste man berätta var någonstans sitt hus är. Då gör man en sån här konfigurationsfil. Och då har vi satt upp, kollat på Google Maps då vad mamma och pappa har för latitud och longitud på huset. Och det är 56 och 15. Och
Givet det då räknar man som sagt ut de här sakerna. Och utöver absolutbeloppet på avståndet så räknar man även ut azimut då, som motsvarar vilket väderstreck den syns i just nu. Och det gör vi också med lite matte då, lite trigonometri och så vidare. Och det översätter vi även sen till ett vilken väderstreck det är med bokstäver. Då gör man om, för azimuten får man i grader då, och så gör man om gradtalet till ett väderstreck. Till exempel här har vi då 99 grader sydöst just nu. Så detta är ju live från relativt mammas pappas hus just nu. Samma display som de ser hemma där. Ska vi se om det var någon mer intressant information. Ja, man kollar även vad det är för elevation, alltså hur högt, hur många grader över horisonten den är just nu då. Och det är ju mest relevant när den är synlig såklart. Och det gör vi också med lite matte. All den här koden då för att åstadkomma detta har jag skrivit, och den finns på min GitHub om någon skulle vara intresserad av att köra den på ett eget projekt. Ska se, kan ta in den här, så jag kan skicka en länk till detta sen om någon är intresserad, så kan ni kolla, för allting ligger öppet som gratis mjukvara, så här open source mjukvara, om någon vill göra förbättringar eller kika på den. Och den går att lägga ut på vår hemsida, ja. Absolut, det kan vi göra. Ja, och för att kunna köra det här då behöver man som sagt en någon form av smart spegel, eller en, som i mammas pappas fall då, en Raspberry Pi med en extra skärm. Och om man kör det på en Raspberry Pi så är det roligt att även ha med en sån här diod då, så att man kan se när den kommer närmare och närmare. Vi kan ju titta lite mer på det här klippet, så borde vi kunna se att ju närmare huset den kommer, ju fortare blinkar den här lysdioden då. Vi tycker det är spännande varje gång den kommer. Jajamän, och sen så kan man ju se då, i takt med att det här avståndet som vi uppskattar minskar, så ökar jag frekvensen på lysdioden då. Så om vi spolar fram lite här så kan vi se att den blinkar, ja, fortare. Precis, där gick den upp. Så den är alldeles över huset då, så blinkar ju nästan så fort så det ser ut som den är helt och hållet tänd. Sen avtar den ju då i takt med att det här avståndet ökar. Ja. Sen har frågan om vilken sorts Raspberry Pi som krävs. Är det den allra modernaste, eller räcker det med en Zero eller? Ja, det skulle nog räcka med en Zero. Det är inte jättemycket mjukvara som körs runt. Det är ganska, det tar inte så mycket processorkraft. Så man skulle klara sig med i alla fall en Raspberry Pi 3. Och som sagt, då behöver man även köpa en skärm. Men kan jag kolla här på Amazon till exempel. Kan man köpa en Raspberry Pi 4 för en 40 euro då. Sen kan man även tips på en bra skärm. Tror ni har något liknande den här då? En liten nätskärm. Så kopplar man Raspberry Pi bakom så här. Och sen en liten lysdiod också då som ska blinka. Men de kostar inte många kronor. Ja. Jag är på Amazon. Man kan handla detta bäst och billigast där väl antagligen. Ja, i alla fall skärmen. Men jag kan tänka mig att Raspberry Pi kan man nog komma över billigt, i alla fall lika billigt i Sverige. Ja. Nej, jag tror inte det var något mer just nu, men om någon vill bygga ändå så kan jag, om någon har tips på hur man får igång en Magic Mirror eller en, och hur man installerar pluginet, så ska jag gärna hjälpa till. Ja, det är jättebra, Filip. Mm. Det är säkert någon som blir intresserad. Ja, det är varit kul. Då tackar vi så mycket. Ja, tack så mycket.